Kärnfysik 2, fusion och fission. Jag heter Marcus Berg och har fått hjälp med den här videon av flera gymnasielärare. Det här är kapitel 11, kärnfysik. Man kan passivt studera det som kommer ut ur naturligt radioaktivt material som uran eller radium. I atomfysik har man energier som förekommer i kemi som är ganska små per atom. Men i kärnfysik är ganska stora energier som förekommer, ungefär 1 miljon gånger större. Nu ska vi fundera på hur kan man aktivt inducera artificiell radioaktivitet. Och vad händer när man skjuter atomkärnor på varandra eller höjer temperaturen? Och det finns faktiskt en del olösta problem inom fysik exakt hur atomkärnan funkar. Men det finns några modeller, till exempel droppmodellen som Bohr och John Wheeler och andra kom på. Och skalmodellen som utvecklades delvis av Göppert Meyer. Så man kan föreställa sig hela atomkärnan som en enhetlig droppe som bara bobblar lite grann. Vi ska återkomma till det här. Så bilden av vad som finns inne i atomkärnan var inte känt de första årtiondena när man studerade atomer. Det här var bindningsenergin för kärnpartiklar i belopp, det vill säga vi ritar den positiv. Men egentligen ska man tolka den som att den är negativ. Slå ihop saker eller klyva saker rör sig alltid mot det som är mer stabilt. Så man kan tänka på att det här som är en ränna, och det här är den djupaste delen i rännan, och saker vill rulla in mot mitten. Och då är det här rännan från sidan. Så tunga kärnor vill fara mot järn och lätta kärnor vill fara mot järn. Den här grafen visar på att det finns tillgänglig energi, men det måste också finnas en process. Eftersom det inte alltid finns en enkel process så finns det ändå stabila ämnen. Eller åtminstone metastabila, som jag nämnde i förra videon. Man kan direkt från det här säga, vad tror du tyngsta grunden är som produceras i fusionsprocessen när man slår ihop atomkärnor i stjärnor? Som i solen eller andra särskilt större och tyngre kärnor. Eller för den delen i stjärnexplosioner, supernovor. Så nu går vi till artificiell radioaktivitet. Det fanns många tidiga idéer, till exempel av Enrico Fermi i Rom. Men på Kaiser Wilhelm-institutet i Berlin gjorde han och Strassmann ett experiment 17 december 1938 med den här uppställningen som nu står på Deutsches Museum i München. Det här beskrivs i detalj på Wikipedia-sidan om fusion på engelska. Det de gjorde var att bombardera uran som alltså finns i berggrunden med neutroner, kärnpartiklar som är ritade blå tidigare. Då får man grundämnet barium bland annat. Och det gav Nobelpriset i kemi som du kan läsa mer om på Nobelpris-sidan. Men jag rekommenderar verkligen att åka på Deutsches Museum och titta på den här uppställningen. Den här biten stod antagligen ursprungligen i ett annat rum. Det som är mitten här är en blandning av radium och grundämnet beryllium. När alfapartiklar från radium slår in i beryllium så sprutar det ut neutroner. Och neutronerna far genom paraffinet här som saktar ner det tills det träffar en bit uran som är här. Och i det uranet hittar man då barium som en sönderfallsprodukt. Och han som kemist tyckte det här var konstigt. De hade observerat alfa-beta-sönderfall i kärnkemi. Då fick man grundämnen i närheten i periodiska systemet, inte från 92 uran till 56 barium. Det var så stort hopp att de tänkte, vad är det som händer här? Då behövde han fråga en fysiker. Och då frågade han Lise Meitner. Lise Meitner var från en judisk familj, flydde Tyskland 1938 till Stockholm. Och han skrev ett brev till henne och sa, vi kommer att publicera en artikel snart. Kan du förklara vad det är som händer? Och Meitner for med sin brorson Otto Frisch till Bohus fästning runt nyår 38-39. De tog en promenad här då i snön. Så satte de sig ner och skissade. Som är Bohrs droppmodell tänkte som att det som händer är att neutronerna här slår in i uranet. Och urankärnan wobblar lite grann som en luftballong som man kastar i luften. Och så splittras den i två delar. Varav en av de här alltså är barium. Meitner som var fysiker kunde räkna ut att eftersom massan av uranatomkärnan är mer än massan av de här två tillsammans, så kommer ut en massa energi. Hon räknar ut den skillnaden att det blir ungefär 200 megaelektronvolt, som är alltså en stor energi jämfört med energier i kemi, genom C-kvadrat. Det här följer från Einsteins formel E lika med MC-kvadrat, där E energi, M är massa och C är ljusets hastighet. Och det här är så stort tal i vanliga enheter att det här blir väldigt mycket energi för ganska liten massskillnad här. Och det är ett fint exempel i gymnasieboken. Nästan precis det som Meitner gjorde här i snön vid Kungälv. Meitner fick aldrig Nobelpriset, men hon fick ett grundämne uppkallat efter sig, nummer 109. Flera andra grundämnen uppkallade efter fysikernämnen i de här videorna. Och det finns en intressant lista om bråk om namngivna av grundämnen. Här är till exempel borium. När andra världskriget började 39, den historien är väldigt nära sammankopplad med den här historien. Om vi hoppar in någonstans i mitten, november 1942 gjordes den första kedjereaktionen av kärnklyvning i en så kallad reaktor. Det här var en stor hög med uran varvad med grafit som skulle sakta in neutronerna för att kunna klyva bättre, samma funktion som paraffinet hade på Otto Hahns arbetsbänk. Den som chefade för det här experimentet var italienaren Enrico Fermi. Han är känd för många olika saker. Här är en biografi om honom, den sista mannen som visste allt. Och många saker uppkallade efter honom. Det har man alltså idag i Sverige, inte så långt ifrån Karlstad. Till exempel i Ringhals. Man klyver ut uran-235 genom att skjuta neutroner på det. Och det blir till exempel barium, som är Otto Hahns experiment. Och lite andra restprodukter och många andra reaktioner. Anledningen till att det kan bli en kedjereaktion är att det kommer fler neutroner ut när man skickar det på uranet. En del kan inte skapa nya reaktioner,
Men en del kan det, så det beror lite grann hur det är arrangerat, om det kan bli en kedjereaktion. Första gången de fick igång en kedjereaktion, en så kallad kritisk massa, var alltså den här experimentreaktorn i Chicago 1942. Förutom den här finns det alltså många andra reaktioner. Man kan ha en graf över vilka grundämnen som kommer ut i en sån här reaktion, uppdelad efter antalet kärnpartiklar. Man ser att man får två pucklar i den här distributionen. Man får ofta en som är lite större och en som är lite mindre. Det här är de som är större, kan vara till exempel cesium 137, barium. De som är lite mindre kan vara till exempel teknetium. Teknetium är viktigt i nukleärmedicin, att spruta in i blod på folk. De väldigt känsliga detektorer man har i kärnfysik för att testa antalet sönderfall till exempel i någon del av hjärnan. Och då vet de hur mycket blod det är där som kan ge ledtrådar om cancer i den delen av hjärnan. Att räkna ut det här är en uppgift i gymnasieboken. Ett annat bekant radioaktivt ämne är cesium 137 som skickade stora mängder av i luften i Tjernobylkatastrofen. I vissa delar av Sverige fick man upp till 5 mikrosievert per timme. Sievert är en enhet som förekommer i medicinsk strålningsfysik. Väsentligen är det bara antal joule per kilo av joniserad strålning som träffar vävnad i en människokropp. Så läs gärna mer om det här. Det står om det i gymnasieboken och jag har även anteckning om det på min hemsida. Det här är en senare katastrof som inte påverkar oss lika mycket direkt i Sverige. Förutom fredliga användningar som kärnkraft finns det krigsanvändningar av kärnfysik. Här är första vätebomben, en amerikansk bomb, Ivy Mike, som sprängdes 1952. Lika mycket explosiv energi som alla bomber under hela andra världskriget tillsammans. Och Sovjetunionen skulle inte vara sämre. De sprängde en ännu större bomb, inte så långt ifrån Skandinavien, 1961. Så läs gärna mer om det här. Vi har inte tid att prata om världspolitik i den här videon. Man kan notera i alla fall att forskning gick framåt väldigt fort när folk höll på att spränga saker. En vanlig förvirring här är att det var bara USA och Sovjetunionen som höll på med kärnvapen. Men Sverige hade ett kärnvapenprogram i det här huset i Sundbyberg. Man hade en kärnreaktor i Ågestaverket där man skulle producera plutonium. Lyssna gärna mer inklusive kommentarer av statsminister Tage Erlander i det här P3-programmet. De har också pratat om att vi sonderade med USA om vi kunde få köpa ett antal kärnvapen av dem. Men det här är i det förflutna. Hur ser det ut i framtiden? Här är ett byggereaktor som ska inte klyva kärnor utan slå ihop lätta kärnor. Och därigenom få ut energi. Så här ser det ut i mars 2018. Det ska vara klart runt 2025. Och det ligger i Sydfrankrike. Det kommer anställas många här i framtiden. Det är ett av de största europeiska forskningsprojekten överhuvudtaget. Så det man gör här är en liknande process som den som producerar energi i solen. Den som fick Nobelpriset för att förstå hur solen lyser var den tyske fysikern Hans Bethe. Han flydde undan Hitler på 30-talet. Läs gärna mer om vad han gjorde sen. Jag jobbade ganska mycket med Cornell-universitetet i New York under en period. När jag var där och jobbade så satt jag på Hans Bethes kontor. Han hade just avlidit. Vad försöker man göra i den här fusionsreaktorn? Man försöker ta deuterium, som alltså går att separera ut i en anrikningsprocess från vatten, och slår ihop det med tritium, som är en annan sorts väte. De här hålls alltså ihop av starka kärnkraften, men de puttas ifrån varandra av elektrisk kraft. Så man måste öka tryck och temperatur, så de här rör sig fortare och kommer närmare varandra och tar sig över den här barriären av elektrisk energi. Då kan de slås ihop. Det sprutar ut 17,6 megaelektronvolt och mycket av den energin bärs av neutroner. Energin man får ut är 2,8 picojoule per reaktion. Det är en uppgift i gymnasieboken. Så man får från att kolla på massskillnaden innan och efter de här har separerat. En intressant fråga är, får neutronen all den här energin själv? Eller blir någon energin till heliumkärnan som blir kvar? Vi ser här en av poängerna med att få igång storskalig fusionsenergi på jorden. Att en utprodukt är helium som en stabil ädelgas. Istället för de mer obehagliga fissionsprodukterna som man får från kärnklyvning. Solen bränner väte till helium och därför producerar energi. Solen förlorar massa på andra sätt, till exempel genom solvinden. Hur kan vi testa om det stämmer? Alla de här frågorna borde vi egentligen ställa i astrofysik. Kanske kan vi testa det här med satelliter och titta på solen och studera solen. Kanske även i partikelfysik. Och där har jag lite andra videor. Jag vill avsluta med ett olöst problem i fysik. Vad finns inne i de här kärnpartiklarna? Ja, det är känt att inne i protonen finns det 3 stycken så kallade kvarkar. Men var kommer det här limmet mellan protonerna och neutronerna ifrån? Ja, det är någon partikel som är ungefär som fotonen som utgör gammastrålning. Men den här kallas gluonen. Gluonen utbyts mellan partiklarna inne i protonen. På något sätt så ger de det här limmet. Så en fråga är, kan du räkna ut massan av bundna tillstånd av gluoner, en så kallad glueball eller limboll. Man får $1 miljon av en amerikansk stiftelse för att man löser problemet. Men bara för att illustrera vad forskare gör. Jag och 2 tyska forskare har utvecklat en metod för att angripa den här typen av problem. Och nu för tiden finns sådana artiklar gratis på arkiv.org. Men du kan gärna bläddra igenom lite och titta. Det verkar här vara ett intressant problem. Det så kallade massgapsproblemet, som alltså är hur kommer det här limmet på protonens yta från det som finns inuti. Det är alltså ett olöst problem i fysik.